Mina kära bröder och systrar, när vi lyssnar till den första läsningen så är det märkligt att helige Petrus skrev mycket och uppmuntrade folk att leva i kärlek. Det är märkligt därför att det var exakt det som Jesus lärde dem, han och de andra apostlar och lärjungar. Ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er, så ska ni också älska varandra. Ett nytt bud. Detta nya budet är det kristna budet. I Jesus Kristus har Gud sammanfattat alla lagar till bara en lag. Och den enda lagen är kärlek. Kärlek till Jesus Kristus, sann Gud. Och kärlek till Jesus Kristus, sann människa. När vi älskar Jesus så håller vi Guds bud till fullo. När vi älskar Gud så älskar vi Gud till fullo Jesus Kristus, han som är en med Fadern och den helige Anden. Men att älska Jesus också, han som blev människa och bodde mitt ibland oss och blev en med varje människa. Så är kärleken till Jesus är kärleken till vår nästa. Det var det han lärde den unge lagledd mannen när han frågade, vem är min nästa? Han berättade om en främmande, komplett främmande som fick problem. Han var på resa från Jerusalem till Jeriko och rövarna behandlade honom så illa. De lämnade honom halvdöd vid vägkanten. Och det var en främmande man, en samarier, som var på sin väg på en resa, som tog hand om mannen och visade honom kärlek. Precis som Jesus visade medlidande med oss som är syndare och som låg halvdöd på grund av ursynden. Han kom ner från himmelen och han tog hand om oss. När vi firar heliga mässa, vi firar kärlekens sakrament. För i den heliga mässan så firar vi Kristi kärlek för oss, som Johannes har skrivit i hans första brev. Han säger så här, det är inte vår kärlek till Gud, det är Guds kärlek till oss. Allting handlar om kärlek. Även när Gud kallar oss att göra tjänst i kyrkan, vi måste förstå att det är annorlunda. Att Jesus Kristus är tecknet som väcker strid. Han är den som gör motsatsen. Hur världen ser på saker är inte som Jesus vill ha den. Till exempel, när han tvättade lärjungarnas fötter vid den sista måltiden lärde han dem denna viktiga sak. Han sa, ni har sett vad jag har gjort. Ni kallar mig herre och mästare, och med rätta. Men om jag, som är er mästare och herre, kunde tvätta er fötter, det betyder att ni måste tvätta varandras fötter. Och idag, det är liknande som han lärde lärjungarna. Eftersom två bröderna ville kämpa för att få högsta platser, en ena till höger och den andra till vänster om Jesus. För de tänkte kanske att Jesus skulle komma till världen som en kung som David. Så de ville handla fortare än andra för att få de bästa platserna som minister. Men Jesus har lett dem. Nej,
De största bland er ska vara andras slav, inte bara tjänare. Den som är störst bland er ska vara doulos, slav till andra. Han måste tvätta andras fötter. Här på jorden, den som är störst blir tjänad av andra. Men bland kristna, den största är tjänare. Kanske ni tror inte på vad jag säger. Påvens titel är Servus Servorum Dei. Han är tjänare av de tjänarna av Gud. Han är tjänare bland Guds tjänare. Servus Servorum Dei. Vi måste tänka på detta. Att vi är kallade att vara ljus i mörkret. Att vara tecknet som väcker strid. Att vara Jesus bland de icke-troende.